Hallå, hallå! Hallå! Vad gör du? Jag var precis för att ut och hämta posten, men det är bara en massa fönsterkuvert. Min far har fått fönsterkuvert. Det är tråkigt. Ja, det är ja, hörru du, det är ju sista programmet idag. Ja, och hur ska du fira det nu då? Hur ska jag fira det, ja? Ja. Jo, jag tänkte eftersom vi knyter ihop säcken här lite och pratar om framtidens tv. Ja. Tänkte jag. Mm. Så därför har jag Peter Settman som gäst. Ja. Du vet, han är en roligare. Ja, han är jättebra. Han har ju också ett produktionsbolag som heter Baluba. Så jag tänkte kolla lite vad han tror om framtiden. Okej. Och, ja, allt. Ja, jag hoppas det blir mindre dokusåpor eller inga alls helst. Hoppas det. Ja. Ska du köra löpet kanske? Ja, det ska jag. Ja, det ska du. De här inslagen och lite till i dagens television. Ja. Hur gör man en peruk? En dykning ner bland hår och perukstockar på Sveriges Television kan ge svaret. Världens första kvinnliga nyhetsuppläsare från Sverige, Gun Hägglund heter hon. Och hon berättar hur det var i TV:s barndom. Perukernas mysterium knäcker man inte så lätt. Vår reporter Rickard Norén fortsätter sin jakt på sanningen bland mustascher och skägg på SVT:s perukmakeri. Det fortsätter. Och allra sist i vårt allra sista program. En av Sveriges populäraste programledare talar om hur han ser på sitt jobb och rollen framför kameran. Martin Timell med Lisa och så vidare i Andreas Television. Tack, mitt program. Härligt. I nästan alla dramaproduktioner behöver skådespelarna hjälp med att förstärka sina karaktärer. Det kan vara till exempel genom kläder, smink eller som i vissa fall peruker. Skenet bedrar. Perukhantverket som det ser ut idag har sitt ursprung i 1600-talets Frankrike. Att bära peruk var på den tiden högsta mode och efterfrågan var stor i hela Europa. Ända fram till den franska revolutionen 1789 då perukmodet dog ut. Men genom teatern och sedermera film och televisionen så har hantverket levt kvar. På Sveriges Television i Stockholm träffade jag perukmakaren Eva-Lena Knutsson för att få veta mer om hur processen att skapa en peruk ser ut. Det börjar med att maskören för produktionen beställer, lägger in en beställning om en peruk för att de vill förändra karaktären på en skådespelare. Och då träffar man oftast kostymtecknaren, regissören kanske även och maskören. Och så diskuterar man hur man vill jobba fram den här karaktären. De visar ofta skisser och talar om hur det ska se ut. Och jag kanske har med mig de här färgkartorna till exempel. Ja. Är det olika hårfärger? Det är olika hårfärger. Och vi diskuterar vad man vill uppnå, vilka färger man ska ha till exempel. Och när ni väl är överens, när ni har valt den här färgen till exempel, vad händer då? Det viktiga är då att man träffar skådespelaren så att man ska ta mått så att man kan få en peruk som stämmer. Mått. Exakt, precis. Mått på huvudet. Det är för att alla har ganska olika huvudform så att för att få fram det så mäter man rundmåttet, heter ett mått. Det här är rundmåttet som vi tar nu? Ja, det är det första måttet man tar. Och du är en 59,5. En 59,5, okej. Okay. Och det är ganska stort. Sen har vi pannanackamåttet. Och det här startar du alltså vid hårfästet då och drar ända ner till hårfästet här nere? Då, så. Ja, lite böjen kan man säga. Ja, okay. Är folk väldigt olika på den här måten? Ja, det kan det vara. Ja. Och man får även fram om man kanske är lite toppig eller bred. Ja, okay. För det är sådana saker också som är avhängigt. Man ska hitta en bra stock. Så lite får man ha i händerna också. Det här måste man alltid ta de här måtten oavsett vilken sorts peruk man ska göra. Och sen sparar vi måtten emellan så att vi har... Så om man väl haft mått på en skådespelare så är det klart. Så det finns ett kartotek hos oss. Då har vi det här samlat alltså. Mm. Det här är mitt huvud i siffror kan man säga. Precis. Okej. Okay. Vad är nästa steg då? Att vi ska hitta en stock som passar. Så vad jag gör då det är att jag måttar upp på stocken. För över dina mått helt enkelt. Och ritar i med krita och markerar. Så jag har liksom linjer att gå efter. När jag ska spänna upp stommen. Nästa steg är att fästa ett nät. Där är en peruk till en tjej. Och tjejer kan ha lite längre hår ibland, kan ju killa också, men det här är lite mer elastiskt. Så där kan man dölja håret under peruken. Och sen fortsätter jag med samma kraftetyloid. Och som finish för att få en fin övergång mot pannan så använder man en tunn tyll. Och det här är då för att övergången från pannan ska bli så realistisk som möjligt. Ja, alltså. Precis. Nu ska vi fästa fast det här på tyllet. Mm.
Jag tamburerar heter det. Så att jag går igenom masken med min lilla nål. Och sen fångar jag upp håret och drar tillbaka. Hur många hårstrån har ni tagit? Tar du nu? Nu tar jag kanske 3-4 stycken. Sen fram i pannkanten. Då blir det ett hårstrå. Ett hårstrå i taget? Ja. Hur lång tid tar det att göra en peruk under man har? Ja, en vecka brukar man räkna med. Ja, välkomna till matdelen här i Television bakom rutan. Här står jag med Peter Settman. Plötsligt. Hej. Ja. Plötsligt, från ingenstans. Ja. Och vi ska göra köttfärssås här, min paradrätt. Ja. Och så prata framtidens TV lite grann. Ja, jag vet. För du är inte bara en programledare och så. Du är även kock. Också kock. Och kreativ chef på ett TV-produktionsbolag. Det stämmer. Vi ska prata om framtidens TV, olika programkoncept. Format som det heter. Ett vanligt format är att man står och hackar lök i timmar i nätterna igenom på TV4 till exempel. Och det är ju ett format som blir vanligare och vanligare. Matprogram och tägg och allt möjligt. Men vad är det som, ja, vad är det som kommer i framtiden tror du? Ja, jag tror att sen docu, om man kallar det docusåpan kom. Docusåpa för mig, det är, du vet, man buntar ihop massa människor och så sätter man dem på någon plats eller antingen om de är på en restaurang eller på en öde ö eller var de nu är någonstans. Och så låter man det hända saker. Den kanske inte kommer finnas kvar på det sättet. För jag tror folk har tröttnat lite på de här intrigerna. Ja. Men det finns en annan del av docusåpan som man skulle kunna kalla reality. Det vill säga människor gör saker. Det är vanliga människor gör saker som man har bestämt att de ska göra. Typ de ska lära sig dansa. Eller vi vill att de ska laga mat som du och jag gör. Eller de ska prova på att vara poliser och se hur det går. Eller vad det nu är. Vi vill se duktiga människor, oavsett om de är proffs eller vanlisar, göra bra ifrån sig framför kameran. Till skillnad från förut, då det handlade mer om att jag bara var lagom dum i huvudet och kunde ha taktik, så kunde jag rösta mig till framgång. Ja, just det. Det vill säga docusåpan. Jag tror att den är på väg ut och jag tror att det handlar mer om vi vill se bra människor göra bra saker framför kameran. Om den till och med kanske lär sig någonting. Det kommer alltid vara bra. Sen är det ingen snack om saken. Alla program som väver in mig som tittare, alltså någon form av interaktivitet. Det slår högt. Och så får man se säkert någon sån här genreglidning. Alltså att man, till exempel, vad ska vi ta som exempel? Att du tar humor möter reseprogram. Det vore kul att se en blandning av Trafikmagasinet möter Expedition Robinson. Ja, typ så. Men jag tror faktiskt att man kommer få se blandningar på det sättet. Ja. Gräns, alltså det glider lite. Spännande. Ungefär som vi gör nu här. Ja. Blandar. Ja. Kunskap och TV och väldigt mycket hackad lök i en unik kompott. Han hackar lök. Jag sticker köttfärs. Ja, lite tårar. Ja. Lite feeling. Lite känsla. Lite känsla. Ja. Ja, jo, det var ju faktiskt så att jag råkade bli världens första kvinnliga nyhetsuppläsare. Fick jag veta efter ytterligare några decennier att så var fallet. Det var ju kul. Fast det visste jag inte om när det var aktuellt, så att säga. Och här är först kvällens telegram. Brittiska flygplan gick idag till attack mot militära ställningar i Jemen. Det skulle börja sändas nyheter på television, det var väl 1958 på höstkanten. Och man hade inte så gott om folk att sätta till. Och så såg man sig runt där i radiohuset och där satt jag och läste nyheter på kortvågen. Och hade väl en röst som gick att använda och hyfsat uttal, neutralt, rikssvenskt uttal. Så vi tar henne, vi kan väl pröva i alla fall, tänkte de kanske. Jag vet inte, det var bara någon som kom och bad mig och jag... Tänkte jag, det kan vara skoj att pröva någonting annat. Planen tystade kulsprutenästen och förstörde två mindre fort med bomber och raketer, heter det i den kortfattade kommuniken. Det blev i alla fall inte sådana protester som när TT för första gången satt in en kvinnlig röst att läsa nyheter. Och ja, den där med fruntimmer ska vi inte höra. Nej. Och sådana reaktioner blev det inte. Nej. Och så ska vi titta på hur det nya skattehuset såg ut idag på morgonen i morgondimma. Från början var det ju pionjärrörligt och en handfull kanske.
som var reportrar, fotografer, redigerare, jag vet inte, men många var de inte säkert. Och det sände ju bara 3 dagar i veckan först. Sen så blev det ju fler och fler dagar. Och till sist så var det väl veckan fylld med nyheter. Och allt eftersom så sipprade ju in mer folk naturligtvis. Hoppet att hitta de 5 saknade ammunitionsarbetarna i livet anses vara ute. Vi var ju inte då i början annat än rena uppläsare av telegram som andra skrev. Så det var inte så märkvärdigt egentligen. Vi hade dock inte sådana här tjusiga teleprompter som man läser rakt in i kameran som de kan göra idag och titta ner för syns skull. Utan man fick titta upp för syns skull och sen försöka fånga in ett par till rader i stöten och så läsa dem. Imorgon kväll äger här i Stockholm en stor operettpremiär rum. Då är det nämligen Madame Pompadour som börjar på Oscars. Jag vet att från början var det väldigt lite inrikesnyheter i alla fall. Man hade inte riktigt fått fason på någon inrikesredaktion. Så det var ju väldigt mycket, det kom ju utländskt bildmaterial farandes med flyg på kvällar eller på eftermiddagarna. Generalsekreterare Hammarskjöld har inlett sin rundresa med ett besök i Jordaniens huvudstad Amman. Då kunde det ju hända att det material var lite gammalt redan då. Sen skulle det då redigeras och klippas om och härjas med. Och det är klart, de svenska nyhetstelegrammen och de inslag som reportrarna hade gjort hemma vid, de var väl tämligen dagsfärska i alla fall. Men man hade inte kanske samma krav på absolut här och nu, utan man fick veta att någonting hade skett och slog sig till ro med det. Och just nu har meddelats att den tyske sprintern Armin Hari ikväll satte ett sensationellt världsrekord på 100 meter. Han klarade sträckan på den magiska tiden 10 sekunder blankt. En klocka visade till... Ja, det var väl bara en kamera vad jag trodde att börja med, rakt på så. Och... ja, hur var det? Det stod en trevlig studioman där och gjorde tecken. Och tändlampan tände så man tog sin första lapp och läste. Och ibland var det väl några telegram på raken och sen skulle det in ett inslag. Och vid kusten mellan 15 och 18 grader. Och vädret för torsdagen i övermorgon. Växlande vindar, uppehållsväder och oförändrade temperaturförhållanden. Och nu Karl-Axel Sjöblom om tågolyckorna. Sen kommer man ju fram till att vi ska nog ha journalister som gör det här jobbet, som skriver sina egna telegram och sådär. Och då, ja, då var det dags att tacka för sig, men jag blev samtidigt med barn och så det passade rätt bra. 62 kom barn nummer 1 och sen var det färdigt med Aktuellt för min del. Kom lite annat sedan istället. Ja, vi är tillbaka igen. Och vi fortsätter prata framtidens tv, jag och Peter. Ja. I köket. Mm. Och framtidens programledare. Vi såg ju precis en från forntiden, som man kan säga. Vilka kommer det vara? Kommer den här Hyland-typen tillbaka? Eller blir det fler dokusåpakändisar? Eller vad blir det? Ja, alltså det går ju inte att komma ifrån att... nu är det rätt många fler kanaler än vad det var på Hylands tid. Ja. Då var det en kanal. Och då krävdes det en programledare i stort sett. Och så... nu är det fler kanaler och det kräver fler programledare. Då måste man ju hitta dem någonstans. Just det. Men jag tror att vi kommer komma mot en tid då vi faktiskt får, där duktiga människor hamnar framför kameran. Alltså om du vill ha en programledare så ska det vara en programledare som säger vad bra hon är. Mm. Eller han eller sådär. De är bra på att vara programledare. Men det är det jag undrar, om den tiden det kommer är borta. Nej, det tror jag inte. Titta utomlands. Titta hur det har sett ut utomlands. Liksom, du har aldrig kommit ifrån en bra programledare. Jag skulle önska att vi går mot mer och fler och riktigt duktiga programledare. Man ska inte, tycker jag egentligen, man ska inte ringakta eller tycka att det är inte riktigt lite fint sådär att ta in dokusåpakändisar. Man behöver ju personer framför kameran som tittarna ändå har en relation till oftast. Mm. Och då är dokusåpakändisar ganska bra. Men det är klart att de är inte alltid så duktiga programledare. Och det kan ju göra lite ont i magen när man ser det. Och just nu, ärligt talat, tycker jag det finns väldigt många dåliga programledare framför kameran. De är helt värdelösa. De ska inte stå framför en tv-kamera. Inte ens bakom en tv-kamera.
De ska inte ens vara i Sverige. Nej, tuffa. Det är tufft, det är tufft. Vi fortsätter efter det här. Nu ska vi sätta på mig en peruk alltså. Vi ser till att du får bak ditt hår lite grann. Nu är det inte så långt hår. Hade det varit ett långt hår så hade man behövt rulla upp det under peruken. Men det behöver vi inte göra nu, utan nu använder vi oss av ett perukband så att vi har någonting att fästa nålarna i, så att vi kan nåla fast peruken på dig. Och då ska jag be att du håller lite försiktigt där i tillkanten. Ja, okej. Okay. Man börjar alltid här framme. Alltså. Ja. Man är rädd om tillkanten, för den är den tålaste på peruken. Hur vanligt är det, skulle du säga, att man som skådespelare har peruker på sig i stora produktioner? Det är ganska vanligt, särskilt eftersom skådespelare många gånger jobbar med två produktioner samtidigt. De kanske filmar samtidigt som de spelar på teatern, så att de inte kan ha samma frisyr i båda. Eller att man är på filminspelning och hoppar i inspelningstid, om man säger, under själva inspelningen. Så att man spelar in både början och slutet av filmen, då kanske man har olika hår. Okay, man limmar de här sista bitarna på sidorna. Ja, då använder jag mastix, heter det. Ett speciellt lim som är... Som är giftigt? Hudanpassat. Okay. Det gäller att få det där limmet så matt som möjligt, så att det inte reflekterar ljus. Så. Ska vi komplettera också lite grann? Alltså, ni har ju inte bara peruker här, utan ni har ju även skägg och mustascher och liknande. Mm. Ska vi kika på det? Mm. Nu förändrar du verkligen din karaktär. Till den bättre kanske. Mm. Voilà. Vilken kille. Vill du ha mustaschen också? Ja, det vill jag ha. Ja. Ja, då är vi nu i hårförrådet. Här förvaras råvarorna, hår. Precis. Alltså. Det finns lite olika kvaliteter. Ja. Vi kan ju titta på primahår. Primahår. Som är ett visserligen då preparerat hår, men det är ett europeiskt hår. Mm. Vi köper våra hår från Italien och England, Tyskland. Har europeer bra hår med andra ord? Ja, de har tunnor. Du ska få visa, du kan få dra ut den lådan, så ska vi titta på en annan kvalitet som vi kallar för export. Okej, exporthår kontra primahår. Precis. Om du känner på skillnaden mellan de två. Oj, det är mycket strävare. Ja. Så exporthåret, det är ett asiatiskt hår där man har blekt bort fibrerna helt. Alltså frätt bort dem och så blekt det. Sen kan man ju färga i olika färger. Alla håren finns ju då i de olika färgerna efter kartan vi hade där ute till exempel. Men sen har vi den här kvaliteten till exempel, som är angorahår från en angoraget. Det var inte strävt. Du ser, det är som fluff. Och när har man angoraget-hår? Ja, tänk om man ska göra en gammal dam med nästan lite genomskinligt vitt hår som ljuset lyser igenom. Då är det perfekt att blanda upp lite sånt hår i peruken. Mm. Här ser vi en riktigt häftig peruk, tycker jag. Vad är det för någonting? Barockstil. Aha. Från inspelningen Tartuff. Och det är ju buffelår som vi tittade på där inne. Alltihop alltså, buffelår? Ja, fast det är inte så långt, utan man har byggt på i delar. Så, och det är ju ganska stor skillnad på den sortens perukmakeri, eller litet skägg eller mustasch. Eller... Mm. Du, apropå skägg, det här börjar klia ganska mycket kan jag säga. Ja. Det börjar, det vill börjar du bli svett... Ja, jag vill bli av med det här faktiskt. Ja, tar bort det. Det är här hemma hos Mikael med familj vi ska bygga akvariet. Jag vill nu passa på att påpeka att de här koralldelarna är över 100 år gamla, så vi har inte varit och förstört någonting. Här i familjen finns det två intressen. Fiskar och kitsch. Och här har man lyckats kombinera det. Den här skottas ner. Sen för att här står ett runt hål. Den Martin man då ser som programledare, är det liksom... Är det den Martin du är, eller har du hittat någon sorts roll? Nej, det är jag, för jag kan inget annat. Så enkelt är det. Jag har försökt spela roller i vissa program med faktiskt en del plågsamma resultat.
Sen är det jättesvårt att kliva ur den här rollen ibland, för jag har jättesvårt att inte titta in i kameran nu, eftersom man som programledare liksom alltid söker kameran. Så jag har jättesvårt att se på dig, så det blir liksom, ja, kan vi hålla det så här? Luftmaskiner och annat. Men vi ska börja med att ta ner hajen och ta upp hålet. Det finns något uttryck då att man ska älska kameran, man ska liksom... Jakob Dahlin sa att man skulle knulla med kameran. Eller hur? Det, fast... Stämmer det på något sätt? Eller? Ja, det är klart det gör. Man måste ju tycka om att stå framför kameran, annars kan man ju inte vara där. Men mig vetligt så har det inte varit någon folkomröstning om att jag ska stå framför en kamera. Så ska jag stå där framme så måste jag väl ta mitt eget ansvar och tycka att det är schysst och inte som svensk medelsvensk som skrapar med foten och ber om ursäkt för att jag står där. Jag står där för att jag är exhibitionist och alla i tv är exhibitionister oavsett vad de säger. De som säger något annat ljuger. Där, ett, två, tre. Såna här görs inte längre. Och det är väl en välsignad tur. Alltså som programledare, grunden måste ju vara att man vill ha kontakt med något. Man vill skapa kontakt. Så att visst måste man tycka om det. Man måste tycka att man har någonting viktigt att säga. Oavsett om det är väldigt allvarliga ämnen eller ett heminredningsprogram. Ja, eller vad ja, det är. Ja, alltså alla typer, även underhållning. Det är ju jätteviktigt för att skapa den här känslan. Att det jag tycker det är viktigt att det finns riktiga människor i tv, för det är en sån konstig värld, tv. Det kommer in precis vad som helst genom den där rutan, och då behövs det riktiga människor som känns trovärdiga. Kan jag inte göra så? Jo då. Okej, och varsågod. För att markera det här akvariet så... Au! Då kan man ramla ner trappen. Nej, men så ska den här manschetten sitta på utsidan här. Och varför man tagit en sån? Jo, det ska... Om du jämför med hur det var i början, alla nybörjare missar och så vidare. Är det tryggare nu? Är det enklare nu? Mycket svårare. Det tog 7 år innan jag fick sätta min fot på en lördagkväll. Och då hade jag ändå vunnit pris för Bullen som årets bästa program. Vi hade liksom blivit hyllade och det var ena priset efter andra. Men lördagkvällar, nej, där är du inte riktigt tillräckligt utbildad än. Och nu så slänger man in folk i programledarrollen snabbt och säger lyckas. Du har en chans. Och då är man ju totalt beroende av producenter och andra. Så att det är mycket tuffare nu. Det är ju en väldigt lång process att bli programledare. Och det tar många år att bli en riktigt bra programledare. Och det tar tid att arbeta in sig hos publiken. Och det tar tid att hitta sin egen stil. Va? Och sen är det så att om du tar Martin Timell till exempel, som är en väldigt skicklig programledare. Så har han ju jobbat i väldigt, väldigt många år och gjort väldigt olika saker, men säkert också med utgångspunkt från honom själv. För det är en väldigt viktig sak att man så att säga hamnar i rätt program, att man väljer rätt program som programledare, att man får någonting som passar en och att man kommer till sin rätt just under just de omständigheterna. Det är inte alla programledare som, även fast de är duktiga i ett sorts program, så i ett annat program så kan det bli helt fel. Så kan det ju bli, men en skicklig programledare kan ju också gå mellan olika genrer. Här har vi nu stött på ett problem. Här kommer en regel. Så att för att undvika den så länge som möjligt så kommer jag gå från andra sidan. Och så får vi hantera det sen. Tittar du någon gång på dina egna program för att alltså på något sätt träna och se vad som händer? Jätteofta. Och ibland så känner man ju, men gud, varför gjorde jag så där? Varför sa jag så? Och ibland så säger man, varför gör jag inte det här oftare? Nej, men det är jätteknepigt. Jag har jättesvårt för det. Men jag brukar se på det så ofta jag kan. Och se vad jag inte ska göra om, framförallt. De bästa programledarna tror jag är de som har väldigt nära till sig själv. Mm. Att kan vara, har lätt att visa de sidor som de behöver för sig själv. Det bästa sättet, det är ju genom avspänning så att säga, i den här enormt konstruerade situationen, får man säga, som en tv-inspelning är. Som är liksom själva, allting är alltså man är ju så artificiellt. Och där ska man vara naturlig. Där ska man vara naturlig, ja. Titta, de har spikat gipsen. De har inte gjort sedan 70-talet, kan man meddela, så att då kan vi också tidsbestämma detta. 70-talet. Förebilder? Finns det några? Massor. Arne Hägerfors.
en vandrande valium i direktsändningssammanhang. Cissi Elvin, den enda som kan vara total naturlig i tv tycker jag. Ingvar Oldsberg, vass som få. Bengt Magnusson, otrolig närvaro. Alltså, man tittar ju alltid på andra programledare. Alltså, man får ju vissa yrkesskador i det här jobbet. Det ena är att jag kan inte gå in på en toalett hemma hos folk utan att titta på kaklet. Så här. Fan, har de satt upp det här med skyffel? Eller så tittar man hela tiden på andra programledare. Hur de gör. Och ibland så... rätt ofta så tycker jag... Fan, åh, det, så där skulle jag vilja vara. Men nu ska vi kolla på det där stora där uppe. Se hur det blev. Och kostnaden för det stora som finns en trappa upp, det är 15 000 spänn. Men ni ska få se vad fint det blir. Sådär ja. Mm. Nu har det kokat under hela inslaget här. Mm. Så nu börjar det se bra ut. Ska vi... Ja, gärna. Smakskeden. Så här måste man göra. Mm, det var ju bra. Det var jättegott. Om jag frågar dig som gör tv-program på eget bolag. Ja. Vad vill du göra för program i framtiden? Om du fick liksom önskedrömma. Önskedröm, då är det porr och erotik. Mm. Om jag ska hålla mig till verkligheten så tror jag att det är... jag gillar underhållning. Jag gillar underhållningsprogram. Det behöver inte betyda att det ska vara la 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 fredag klockan 8. Nej, det är inte det, men program som berör på ett underhållande sätt. Det tycker jag är, det är en utmaning att göra bra underhållning. Alternativt så skulle jag vilja jobba fullt ut med nyheter, men från ett annat sätt, en ny vinkel, för nyheter har mer eller mindre sett likadant ut. Ja, det är allvarligt. Ja, allvarligt och sådär. Och det kanske ska göra det, men jag tror att man kan bygga massa saker runt nyheterna och ta vinklar på många olika sätt. Det tycker jag skulle vara roligt att jobba med. Alltså, det där tänket runt omkring. Hur ska man göra för att få yngre tittare att intressera sig för samhällsfrågor och sånt där? Det tycker jag är nu. Det skulle vara en utmaning. Mm. Det blir kul att se. Mm. Tack för att du kom hit, Peter Kjettman. Ja, tack så mycket. Och förgyllde köttförsåsen. Ja. Och programmet Television bakom rutan som nu är slut. Nej. Och tyvärr. Och här tackar vi från köket och vi ses igen nästa vecka. Tack ska ni ha.